till Stampen North. Som ni ser så är vi inte i vår vanliga studio nu, utan vi har vår permanenta sommarstudio. Ja, ja, det är trevligt här. Ja. Ja, och du har ju varit ute på stan kan man säga och gjort ett litet reportage. Och jag tycker att vi ska titta på det nu. Ska vi göra det? Ja. Ja, över till dig där borta. Hej! Det är vi som är, eller jag, som är företrädare för SGAP, Sveriges glassälskares parti. Och här i Visby, här stenkast från Almedalen, finns Sveriges största glassbutik. Det är bra, men vi behöver mer i hela landet. Och därför lägger vi in motion att det ska finnas likadana stora glassaffärer i varje svensk småstad. Det här är viktigt för nationen, för människors välbefinnande. Sverige behöver fler glassaffärer. SGAP, Sveriges glassälskares parti. Rösta nu! Nope. Ja, tack för det. Jag är Paul här och jag står här med liksom han som har talat för partiet SGAP, Sveriges glassälskande parti. Jag undrar, varför du är här? Det var ju så att politikerveckan var ju för 3 veckor sedan. Hur förklarar du det här? 3 veckor sedan? Jag har ingen aning om. Jag är här för Sveriges glassälskares parti. Vi vill ju att se svenska glass. 3 veckor sedan, hur menar du då? Ja, liksom för nu har de ju, nu ska ju vara liksom medeltidsveckan just nu. Medeltidsveckan? Va? Vad fan? Det fanns ju ingen glass på medeltiden. Han är för korkad för att